Hej. Hej. Ja, det är jag som Anna. Ja, förlåt att jag ser ut så här, men jag låg när du ringde. Jag skulle bara hämta några glas. Hur är det? Nej, jag mår dålig. Jag vet inte vad det är med mig. Jag var på ambassaden igår på ett party. Jag tror att jag drack lite för mycket. Alltså, jag vill inte gå dit. Du borde gå och lägga dig. Orkar du gå upp själv? Mm. Jag gör ordning lite te, kommer du att ske. Mm. Anna. Anna. Här är teet. Jag är säker på att Anders inte hjälpte dig i morse. Du har feber. Det är antagligen en infektion eller ett virus. Det är ganska vanligt här. De flesta svenskar som kommer hit får det. Men du behöver inte vara orolig. Se till att skaffa en läkare bara så snart som möjligt. Typiskt att det inte finns någon medicin här. Du får säga till Anders att han skaffar det. Och glöm inte läkaren. Du är så himla snäll, Anna. Du förstår att jag... Visst... Anders sa... Han sa ju... Att vi var gifta, menar du? Nej, jag begrep nog det. Det känns så himla fel att bo i ditt hus. Du får inte ta det så. På många sätt så var vi redan skilda när du kom. Det som var bra en gång mellan oss, det tog slut. På sätt och vis så har du faktiskt gjort mig en tjänst. Ja, men ni är lilla kille då. Du känner inte Anders än.